Rappa på nu då. Hör där. Okej, men då trappar vi upp. Kom igen nu då, mormor. Känns det här då? Jävla sjösnig. Kom igen nu då. För att smaka på egen medicin. Titta. Titta, nu jobbar vi tillsammans, du och jag, hörru. Olga. Hur känns det här då? 140 kronor, tack. Jag har rabattkuponger. Ja. Niklas till kassa 3, Niklas till kassa 3. Här har du pengar. Så, får du en spänn över till bröstkarameller också. Snabba på. Niklas till kassa 3, Niklas till kassa 3. Niklas, för helvete, kassa 3 nu! Ta ditt feta arsle och kom hit någon gång då, för fan! Så, ska du ha hjälp eller? Så. Kom igen, upp med grejerna nu. Stå inte och vänta på att du ska bli äldre. Niklas till kassa 3! Niklas! Är ni Niklas? Nej. Men fan är mest lik Niklas då? Det är nog han. Här är en kille, det är Niklas, vet du. Så jävla latmask. Det var länge sedan Göran Persson satt i regeringen. Nu får jag jobba lite för pengarna. Så. Varför har du valt att komma hit? Jag ska gå rakt på sak. Jag upplever att jag har problem att få kontakt med folk. Varför tror du det är så? Ingen aning. Det är lite av en gåta. En del säger att jag brusar upp lite, men... Har du någon lösning så tar jag den på en gång. Hur har du det med tålamodet då? Bra, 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 bra. Eller, tror jag. Problemet är att folk gillar och jävlas med mig. Hur då jävlas? Jag vet inte. De tar så förbannad tid på sig, luktar illa och ställer konstiga frågor. Vad är klockan? Bor du här? Ja! Det är väl för fan självklart att jag bor här! När det står Örjan på dörren. Bara läsa. Om jag uttrycker det så här då, Örjan. Vad vill du med ditt liv? Bli snäll. Det har man hört, för det funkar ju. För snälla människor får kontakt, snälla människor får jobb. Och Tore Skogman, han är snäll. Jag vill bli lite som Tore Skogman. God och glad, kexchoklad. Det vore kanon. Vill ni ha kakor? Han har inte bråttom nu. Vill ni ha kaffe? Ja, tack! Ja, det är ju det fina i kråksången. Jag får ju saker och ting gjorda då. Du plus. Det luktar bajs.
Fela mig. Förlåt. Han sitter och gör miner här. Det är en sak mellan oss två. Det angår inte dig. Fläskberg. Lägg av! Bajshoppa. Lägg av! Bajshoppa. Ah! Lägg av! Vad fan pysslar du med? Fan, frågar du mig vad jag pysslar med? Han sitter och gör miner åt mig. Det är ett grisigt gjort. Hur gammal är du egentligen? Hur gammal är du själv? Här kommer du med någon jävla David Niven-mustasch och frågar hur gammal jag är. Det viktiga är väl vad han har gjort. Jag sitter för fan helt fridfullt och han sitter och gör miner åt mig. Han tror att han har en jävla carte blanche för han är 4 år och inte kan tala rent. Sitter där i någon jävla blöjor och skiter ut sitt paket cornflakes och bara garvar. Bajshoppa. Lägg av! Bajshoppa. En gång till jag lägger en jävla chorizo på fontanellen på dig! Bajshoppa. Lägg av, sa jag! Gubbstrutt. Du argumenterade för din sak och sen gick du därifrån. Jättebra. Jättebra, Örja. Tack. Varför sökte du dig just till det sällskapet? Jag tänkte lite själv. Enligt dina direktiv. Rikta energin åt ett annat håll. Vill hitta till skrattet. Welcome to Laughing Camp. Now remember, the secret of well-being is to laugh. So let's laugh. Come on, let's laugh. Let's laugh. Let's laugh. Come on. Let's laugh. Come on. Come on. I know you can do it. Let's laugh. Hans jävla andedräkt. Han luktar för fan gorgonzola och gammal hårbotten i käften. Fy fan. Jag skrattar på fan. Give it, come on. Lägg av, lägg av. Ta det lugnt, jag skrattar. Ja. Jag skrattar ju för fan. Inte ett enda garv dög åt honom. Keep down, come on. Jag skrattar. Ha ha ha. Håll käften på dig. Håll käften. Jag gör jävla klarinett och lillhjärna på dig. Okej, fattar du? Håll käften. Jag skrattar ju för fan. Ja, vad fan, häng på här så ska vi skratta du. Jag är så jävla trött på dig. Va? Vrid upp i dina jävla lena PH-byxor. Lägg dig ner här nu så kan vi skratta du och jag så. Så, här. Du stinker något så jävla äckligt i munnen din jävla Benny Hill-kopia.